snitthitta. Helt så fräsch som det bara går. För att granen suger nämligen i den yttre barklinjen. Här sitter alla vätskekanaler. Ingen socker, ingenting. Bara vanligt varmt ljummet vatten. Dricker en 4-5 liter första dagen. Eller första veckan. Sen så reduceras antalet när den är mättad. När man tar in granen då efter att ha köpt den, hur ska man göra då? Är det ett par minusgrader, låt han stå i ett garage, svalutrymme, så att han hinner avklimatisera sig innan han åker in bredvid öppna spisen där han inte ska stå. Utan han ska stå där det är någorlunda skyddat, någorlunda svalt. Det är bästa skötselrådet. Hur länge klarar sig granen då? Februari, mars. Om man vill ha granen så länge.